Det man gör när man ska göra ett ljusfat, det är att man gör två hål. Ett i mitten för ljushållaren och ett bredvid för själva fatet. Så jag börjar i mitten. Och sen tar jag för själva fatet. Och redan här har vi basen. Sen behöver vi höja ljushållaren. Och då kan det vara, eftersom det är så smått, så får man ta med pekfingrarna här. Vatten som vanligt och sen pekfingrarna. Och man behöver inte sträva efter en exakthet, för att ljus är faktiskt olika dimensioner. Det finns inget standardstorlek. Men man ska ju göra den, om man till exempel kör med ett kronljus eller något som testljus, så ska det ju vara lite större eftersom den krymper lite grann. Så nu har jag gjort ljushållaren och så gör vi fatet. Jag reser den i cylindern som när vi drejar vad som helst. Och vill man sedan vidga ut själva fatet, så är det bara att luta och göra det i sitt sista drag. Och där var den klar.